Välkommen tillbaka till nytt avsnitt på YouTube-kanalen. Idag ska vi prata om Premier League-omgången, omgång 4. Och vet du vad? Ingen så här, följ med något. Vi kör direkt. Okej, vi kör direkt. Så Luton möter West Ham. Och det är idag. Och Luton behöver verkligen ta poäng i den här matchen. De har varit underlägsna, väldigt, väldigt underlägsna. De första två matcherna de har spelat. West Ham har varit riktigt, riktigt bra som ni ser. De ligger två vinster, ett kryss. Och de har tagit två väldigt imponerande segrar. De slog Chelsea hemma och så slog de Brighton borta. Och den matchen, det var inte ens orättvist. Alltså de gjorde det riktigt, riktigt bra. Luton måste ta poäng. Alltså de har inte börjat bra. De har minus 6 i målskillnad, 1 mål, 7 insläppta. Och de ser inte bra ut. Alltså de ser riktigt, riktigt dåliga ut. De kommer få det jävligt tufft att hålla sig kvar i år. Jag tycker att av det jag sett, katastrof. Helt ärligt, alltså måste vara ärlig, katastrof. Jag tror däremot att det här är en match där de borde faktiskt kunna ta en poäng. West Ham är riktigt bra, missförstå mig inte. Alltså, men det här var plan. Om ni ska ta poäng så är det börja ta poäng idag. Alltså, det är perfekt tillfälle att ta poäng. Jag tror också att Luton faktiskt tar minst en poäng idag. Även om West Ham är riktigt, riktigt bra. Och jag skulle inte bli chockad om West Ham skulle vinna. Det är inte det. Men jag tror faktiskt att Luton tar poäng idag. Imorgon så är det Sheffield mot Everton och det här är en ångestmatch deluxe. Båda har 3 förluster och båda behöver vinna. Kryss räcker inte i den här matchen. Och det kommer bli en väldigt, väldigt intressant och rolig match tror jag. På grund av att båda verkligen behöver vinna. Förstår ni? Så jag tror faktiskt att Sheffield med hemmaplan och hur de spelade mot City. De gjorde ändå en imponerande sista 20 av det jag såg. Jag såg inte hela matchen. Jag såg typ sista 25-30 och lite av första. Men jag tror att Sheffield vinner den här matchen och det här är en match, det kan gå hur som helst, förstår du? Alltså, ni ser ju, alltså folk 33%, 29%, 38%. Men båda behöver verkligen vinna den här matchen. Det är en ångestmatch, det är lux. Men jag tror faktiskt att Sheffield vinner den här matchen. City möter Fulham imorgon och jag kan inte se något annat än att City vinner. Palinja kommer inte spela heller som gjorde mål mot Arsenal. Men jag kan inte se någonting annat att City vinner. City kommer vinna den här matchen väldigt, väldigt enkelt. Alltså, Arsenal slavade bort seger mot Fulham. Men jag tror inte att City gör det. De är helt enkelt för bra. De är helt enkelt för, speciellt på hemmaplan. Jag kan inte se någonting annat än en City-vinst, helt ärligt. De kommer vinna enkelt. 4-0, 5-1, något sånt där. Chelsea mot Nottingham. Intressant match där. Nottingham ändå börjat starkt. Även om de bara tagit 3 poäng så har de ändå gjort 2 bra matcher mot United och Arsenal. Men jag tror faktiskt att det här kommer bli en svår match för dem. För att alltså Chelsea, det är bortaplan mot Chelsea. Och Chelsea har sett bra ut. Även om de bara har 4 poäng så har de sett riktigt bra ut. Och jag tror att det är hemmaplansfördelen, hur de har spelat. De vann med 3-0 sist, var bra för deras självförtroende. Jag tror att Chelsea vinner. Jag tror att Jackson gör mål igen. Och för övrigt, den här killen Jackson, han kommer bli någonting. Alltså han kommer bli någonting speciellt. Han är redan någonting, han spelar i Chelsea, förstår jag menar. Men han kommer bli något speciellt. Alltså den här killen är klass. Alltså det jag har sett av honom, jag har sett de 2 matcher nu. Otrolig spelare. Alltså jag älskar honom. Alltså jag tycker han är fantastisk, verkligen. Så jag tror att Chelsea vinner den här matchen med typ 2-0 kanske. Burnley mot Tottenham och det här är en intressant match för att Burnley har inte börjat bra. De har 2 förluster precis som Luton och de har inte börjat bra. Men jag tror att Burnley, alltså det här är en match där de kan göra damage. De kan verkligen göra damage. Jag tycker att Burnley har sett bättre ut än till exempel Bournemouth som har 1 poäng. Men jag tycker att Burnley har sett bättre ut än Bournemouth även om de är possession baserade precis som Bournemouth. Men jag tycker ändå att de har fått ut mer av sitt spel än de andra lagen. Till exempel som Bournemouth. Även om de bara... De har ju inte tagit poäng och de har ändå spelat mot 2 bra lag. De har mött Aston Villa, de har mött City. Även om båda har varit på hemmaplan så är det förståeligt att de har torskat 2. För det är 2 riktigt bra lag de har mött enligt mig. Ja, City är bra enligt alla men just Aston Villa är också ett riktigt bra lag enligt mig. Så jag tycker inte att de ska vara alltför missnöjda med sin start. Speciellt spelmässigt. Alltså man har sett tendenser av att fan det här kan bli bra. Men det här är en match. De skulle vara jävligt bra om de tog poäng. Men Tottenham har varit jävligt bra. Tottenham har varit otroliga. Och det här är en väldigt, väldigt svår match. Och skulle Burnley torska här också. Det är en tung start. Även om det är mot 3 lite bättre lag. Så är det ändå 3 hemmamatcher. Det är ändå hemmamatcher man behöver kunna göra lite damage och ta poäng. Även om man möter lite bättre lag. För att du kan inte bara förvänta dig att du ska vinna mot de som är liksom sist och näst sist. Och bara, ah, men vi håller oss kvar. Du måste ändå ta poäng mot de här lite bättre lagen också på hemmaplan. Bortaplan, det är mer förståeligt om du torskar, men speciellt hemmaplan.
Brentford mot Bournemouth. Jag tror att Brentford vinner den här matchen. Jag har jättesvårt att se att Bournemouth tar poäng i den här matchen. Jag tycker Brentford är... Jag tycker de är så jävla bra. Alltså jag tycker de är så jävla bra. De har bra målskillnad, 6-3. De kryssade sist mot Palace. En match där de borde ha vunnit, men Palace är Palace. Du vet, det är så svårt att bryta ner dem. Men jag tror faktiskt att Brentford vinner den här matchen. Sättet som Bournemouth spelar, det passar inte dem så bra när de möter lag som Brentford, som är väldigt bra på att såra ett lag som Bournemouth. Bournemouth har inte bra försvarsspel. Det är enkelt att komma till målchansen när du möter dem. Och speciellt vid bolltapp så är de, blottar de sig själva väldigt, väldigt mycket, av det jag sett i alla fall. Så jag tror att Brentford kommer utnyttja det här. Jag tror att Brentford kommer mobba dem på fasta situationer. De kommer mobba dem på fasta situationer, verkligen. Så jag tror att Brentford vinner matchen med 2-1, 3-1, något sånt där. Brighton, Newcastle imorgon. Det är en riktigt, riktigt bra match. Och Brighton måste faktiskt höja sig från den matchen sist. De torskade mot West Ham hemma och förtjänade ingen poäng. Det är sanningen, de förtjänade ingen poäng. Det var verkligen rättvist att de förlorade. De mötte ett Newcastle som är i desperat behov av poäng. Och ett Newcastle som tappade sist trots att de hade 1-0-ledning. Trots att de hade en man mer i nästan över 60 minuter. Så det är inte tillräckligt bra att du torskar en match mot Liverpool. Jag vet att det är Liverpool, jag vet att Liverpool är bra, men det är inte acceptabelt. Och de måste i princip vinna, för att torska de det här, då börjar det bli liksom ett gap mellan fjärdeplatserna och Newcastle. Alltså en vinst på 4 matcher, det är inte en bra start. Det är inte det. Så de behöver poäng i den här matchen, men samma gäller Brighton. Alltså de behöver också ta poäng, speciellt när det är hemmaplan och efter förlusten sist mot West Ham. De behöver hoppa tillbaka på tåget och... Ja, men det ska bli en jävligt rolig match. Jag vet inte hur den här matchen går. Jag gissar på ett kryss, 1-1. Men jag har ingen aning hur den här matchen kommer att sluta. Det är en väldigt, väldigt svår bedömd match, tycker jag. Crystal Palace mot Wolverhampton. Jag tror att Crystal Palace... jag tror att Crystal Palace kryssar eller vinner. Jag vet inte. Jag tror att Wolverhampton vinner den här matchen. För att Crystal Palace är så jävla bra på hemmaplan. Och det är så svårt lag att möta, som jag sagt så många gånger. Men jag tror att Crystal Palace vinner eller kryssar. Det vet jag inte. Det beror på typ vilket humör de är på, känns det som. Men jag skulle säga att Crystal Palace vinner. Alltså jag tror inte på Wolves. De vann sist, absolut. Men jag tror inte på dem, helt ärligt. Jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt svårt för dem att ta poäng i den här matchen. Och ja, vi får se vad som händer. Men jag tror att Crystal Palace vinner. Det här är också en jävligt rolig match. Liverpool mot Aston Villa. Det är två formstarka lag. Liksom Liverpool kryssar första, Aston Villa förlorar första. Båda har vunnit två raka efter det. Och båda har ändå imponerat jävligt mycket. Speciellt Liverpool med deras vinst sist när de hade en man mindre. Och gjorde två mål sista kvarten. Fantastiskt, fantastiskt bra gjort. Och jag är väldigt imponerad av Liverpool den här säsongen. Nu har de även gjort klart med Gravenbach och jag ska säga så här, jag såg dem lite Ajax, då tyckte jag han var grym. Men nu har han inte spelat senaste året i Bayern. Så jag vet inte i vilken fysisk form han är i. Jag vet inte vilken liksom, matchform han är i. Och hur bra han är egentligen nu när han inte har spelat på ett år. Förstår ni? För han har ju knappt spelat i Bayern, av det jag vet i alla fall. Så, men det är en bra värvning sett till kvaliteterna som fotbollsspelare. Som, alltså, men jag vet inte om det är det de behöver. Om just det är det de behöver. Vi får se. Jag är lite skeptisk till den värvningen, men jag vet du vad, för Liverpool skulle jag hoppas att jag har fel. Jag hoppas att han blir en jättebra värvning, men liksom de köpte honom för 25 miljoner. Liverpool får honom för 45 och han har inte spelat på ett år. Det känns lite minus om jag ska vara ärlig. För att han har inte spelat senaste året, han har blivit ett år äldre, han har inte spelat någonting. 45 miljoner och han kostade 25 när de köpte honom. Men samtidigt det är slutmarknaden, slut av alltså, transferfönstret, så det är klart att spelarens värde går upp i pris. Det är fullt förståeligt. Men vi får se. Jag hoppas att den värvningen blir bra. Aston Villa har imponerat jävligt mycket efter deras kaosförlust mot Newcastle. De torskade med 5-1, de har vunnit två raka, de har imponerat. Vann med 4-0 mot Everton, vann borta mot Aston Villa med 3-1. Det var en riktigt stark seger. Cash som gjorde två mål, sjukt. Ollie Watkins är en av de bästa anfallarna i Premier League. Jag ser det här nu. Ollie Watkins är en av de bästa anfallarna i Premier League. Han är så jävla bra. Han är komplett. Han är bra i djupled. Han är bra target. Han gör mål. Han är en framspelare. Han är stark. Klassspelare, verkligen. Alltså, och jag tror att det är väldigt få lag han inte hade gått in i som anfallare, helt ärligt. Det är vissa lag. City kanske. Ja, vissa lag. Så, ja, men vi går vidare. Jag tror faktiskt att Liverpool vinner den här matchen. Jag tror att de vinner med 3-1. Det är hemmaplan. Jag har svårt att se att ta poäng i den här matchen. Så går vi till helgens sista match. Och det är Arsenal. Det är mitt Arsenal mot United.
Och United har väldigt mycket skador. Arsenal tappar poäng sist. United vänder 2-0 till 3-2 mot Nottingham. Och det här ska bli en jävligt rolig match. Det är alltid roligt när Arsenal och United möts. Men det här är en match som jag tycker på förhand att Arsenal ska vinna. Varför tycker jag det? De har inte lika mycket skador som United. United har väldigt, väldigt mycket skador. United är inte lika bra på bortaplan som hemmaplan. De är inte bra på bortaplan. De har alltid haft svårt på bortaplan. Det hade de förra året. De har även börjat i år. De torskade mot Tottenham. Men de har bara spelat en bortamatch. Man kan inte bedöma dem på en match. Men de har inte varit bra på bortaplan sen Ten Hag tog över. Så det här är en match som jag hoppas och tror att Arsenal ska vinna. Men samtidigt, Arsenal har inte sett bra ut på när de... Jag tycker att de har skapat alldeles för lite målchanser. Jag tycker expected goals kan vara lite missvisande på det sättet att till exempel sist så hade typ Arsenal över 3, men jag tycker inte de skapade så mycket att de borde gjort 3-4 mål. Alltså jag tycker inte det när jag kollar på matchen. Även om de gjorde 2 så tycker jag inte att de skapade så mycket. Oh shit, det här är sjukt. Hur kunde de inte göra 4 mål? De var ju helt överlägsna, fattar ni? Så det, men Arsenal, han är ju skiftat mycket i taktik, lagt Partey högerback, bänkat Gabriel. Jag tror att han kommer gå tillbaka till Gabriel, Saliba, Zinchenko, White, Partey, Rice i mitten, Ödegaard framför dem, Martinelli till vänster, Saka till höger. Och jag hoppas och tror att han startar Enketia centralt och bänkar Havertz, bänkar Jesus. Jag tycker det är den bästa elvan vi kan ställa upp med just den här matchen, för att jag tycker att det är de bästa spelarna vi har just nu. Jag tycker att Enketia förtjänar att starta efter den starten han gjort. United ska fokusera på att såra Arsenal, för det finns sätt att såra Arsenal. Arsenal har inte varit bra på defensiva fasta. Väldigt, väldigt dåliga där. United gjorde även mål på en hörna förra året när det blev 3-2 på Emirates. Så det är ett område jag hade fokuserat på. Jag vet att det är lite klyschigt, men fasta situationer är jätteviktigt. Alltså det är en stor del av fotbollen och det uppstår mycket fasta situationer. Och Arsenal har inte varit bra i det avseendet de senaste månaderna. Jag skulle säga från januari framåt. De har inte varit bra på defensiva fasta. Och det är ett område där sist också mot Fulham de släppte in mål på fasta situation. Och de har även inte varit bra i början av matcherna. United borde utnyttja liksom, att vara på tårna och försöka bara, ej, Arsenal är inte bra första minuterna av alla matcher. Sen 92 så har Arsenal släppt in 2 mål första minuten till mars 2023. Från mars 2023 tills idag, 6 månader, så har de släppt in 3 mål första minuten. Så på 31 år så släppte de in 2 mål. Men senaste 6 månader har de släppt in 3 mål första minuten. Så det är ett område där man ska attackera Arsenal, helt ärligt. De har inte varit bra första minuterna av fotbollsmatchen. Så med United, det finns många sätt att såra Arsenal. Däremot så tror jag ändå att Arsenal förstår det här. En stor match, det är hemmaplan, du vet. Tapp poäng sist. Det känns som att de kommer på tårna. Det kommer bli en jävligt rolig match. Jag gissar 3-1 till Arsenal. 3-1. Men jag är skeptisk till Arsenal vinst. Det är jag tycker inte att de har sett jättebra ut. Och även om United inte har sett jättebra ut. Jag baserar segern på att det är hemmaplan. United har jättemycket skador. Just därför tror jag Arsenal vinner med 3-1. Och för att Arsenal kommer föra matchen. Och kommer ha väldigt mycket bollen i hav, tror jag. Och har en väldigt stor kvalitet. Så, men vi får se. Ja, om ni gillar det här, glöm inte att kommentera. Kommentera även vad ni tror kommer hända i de här matcherna. Men jag ser fram emot helgen. Jag vill också att ni ska veta, jag kommer missa väldigt mycket matcher, för jag ska på bröllop i Göteborg. Så jag kommer missa majoriteten av de här matcherna. Jag kommer inte kunna kolla på dem. Däremot kommer jag hinna hem till Liverpool och United, tror jag. United kommer jag 100% se på något sätt. Jag kommer lösa det. Men jag kommer hem på söndag, så jag kommer missa majoriteten av de här matcherna. Så tack för idag. Jag älskar er. Vi ses och hörs. Puss och kram. Hej då.